Thank you.
Är ni igång? Kom igen killar! Enrique, kom igen! Killar! Botona Gila, botona! Ta beslut!
kom igen killar, kom igen. Ta beslut, ta beslut. Mycket bra, Nico. Mycket bra. Gå rätt på skottet. Bra SFA, bra grepp! Framåt! Ta beslut, ta beslut! Bra, sa du. Gå bak. Killar, killar, skit i honom! Gå upp till mitt linje istället! Thank you.
han offside. Där är han offside. Där. Spela! Spela! Först! Bra tänk, killar. Bra fille, rätt läge. Filip, snacka också. Ja, det är bättre läge här. Bästa att göra. Bien, Enrique. Thank you.
Mycket bra, Filip! Mycket bra! Först där, först!